stör inte när jag räknar. Så, ska jag säga, 3. Då, jag håller på att agera sockerkock åt den filuren. Elin Olsson ska springa en liten minitävling här i Göteborg. Så jag håller på att förbereda hans energi. Hans energi består av 90 gram kolhydrater i timmen. Men nu ska det bli kallt här lite imorgon. Det kommer bli 5 grader, regn underifrån, klassiskt Göteborgs väder. Och han gillar fläder, eller han gillar apelsin och fläder. Så här har vi det. Jag blandar 6 stycken flaskor med apelsin. 6 stycken flaskor med fläder. Glas fick vara en symbol för att ja, det inte är apelsin. Och sen har jag 4 stycken flaskor vatten. Elof i alla fall, han dricker, han tänker alltid energi, alltså kolhydrater och kalorier. Så 90 gram i timmen, det är vad han vill ha i sig. Han tar sportdrycken och sen har han en gel, en bar, en halv bar och sportdryck varje timme för att pussla ihop detta. Vi blandar alltid lite hårdare, så han kommer få i sig, här är 3 deciliter ungefär och 90 gram. Så ser han till ungefär att få i sig nästan alltihopa varje timme. Utöver det så tar han en liten gel, så det blir runt 90 gram. Skitkul! Så nu ska vi blanda. Om en liten stund så kommer han. Han får signera sin tavla. Det är en massa förberedelser. Hej! Tjenare! Hur mår du? Jag mår bra. Tjena, åh, kolla! Tjena, Nico. Säkerhetschefen sköter sig. Ja. Bra, Nico. Buss på honom. Ja. Känns det bra? Ja, det känns bra. Ja, kolla, jag har varit sockerkock åt dig. Jaha, spännande. Här har vi alltihopa, allting är färdigblandat. Jag har, och så har jag lagt en massa hemleder där. Så jag sa innan att du skulle springa typ 4.30 fart. Ja, 4.28. Eller vad ska du göra egentligen? Vi börjar där. Jag ska springa 100 miles, lite kort lopp sådär. Cool. Ja. Vad blir sluttiden om allting går bra? Om jag håller 4.28 tempo så är det 11.58.40 ungefär, där någonstans. Snyggt. Nu ska vi se, det här blir spännande. Ja. Åh, så fint, så fint! Nice! Titta! Ja, just det. Hur länge var du med skott? Ja, det var ett par år. Jag vet inte hur många år det blev, men det är säkert 4 år eller någonting. Ja, just det. Ja. Och nu gillar du hooka? Nu är det hooka, jajamän. Vad spelar du igår idag då? Hooka? Det här är Clifton, men imorgon springer jag med... just det. Imorgon blir det Bondi. Det blir Bondi? Jajamän. Ja. Du säger, Bondi är deras mjuka pluffsko. Ja. Och det går fortfarande som en ganska gött i 4.30 fart. Ja, ja, fan. Hopp, då är vi på plats. Här blir det fantastiskt bra. Vi har ja, men glest befolkat, för det är covid-tider. Där har vi Elof. Han är den enda som inte orkar springa 24 timmar. Nej, jag är trött. Nej, men det här känns ju skitbra. Det blåser ju inte ens. Ska det tillta eller ska det vara så här? Jag väljer att tänka att det ska vara så här. Ja, nej, men det här blir fantastiskt. Du ska gå till Daniel. Kolla om jag ska snacka någon skit. Hej Daniel! Hej Simon! Hur mår du? Jo, jag mår ju bra när jag tittar in i en kamera. Ja, vad bra! Annars kan man inte säga, även om det är alltid lite spännande när man ska sända live så här. Så att, ja, men det här är inte live, det är ingen fara. Nej, men jag vet inte om man klipper så att det blir typ live. Jag håller på och förbereder för en livesändning i alla fall. Spännande. Ja, det är spännande, ja. Men det viktigaste är att löparna ska ha roligt i 24 timmar. Det tror jag de ska få. Så är det faktiskt, så är det faktiskt. Ja, det ska inte jag. Så... ja, men det är bra. Det är väldigt kul att det sker någonting, tycker jag. Att det sker någonting lite kul idrottsevenemangsmässigt i de här lite stökiga hinna. Kan vi ha upprop, tack? Och Jenny här, och Henrik här, och vad roligt att Johan är här. Ja. Och det är så här, det är varv 2 utav hur många varv man vill köra. Ganska enkelt egentligen. Ett varv är 1 kilometer, så vill man springa 200 kilometer, alltså 20 mil, på några varv. Sjukt smidigt. Elof ligger typ i 4, vad sa han? Första varvet gick 4, så var andra varvet i 4.24 tempo, så han börjar väl att hitta liksom känslan nu, tror jag. Men han ska springa 158 varv till. Ja. Jag kommer vara här, springa lite runt, filma lite igen och sen kommer jag tillbaka ikväll och liksom så här, se när han går i mål. Det vore kul. Sen kommer inte jag vara här under natten. Nej. Det är långt. Ja,
Ja, och givetvis. Jag måste få springa lite jag med. Så jag passar på. Springer. Ja, 42 var det, tänker jag. Och det blir ett fint litet maraton. Hej och välkomna till Johnny Hellebys träningspass 24 timmars i Rudalen. Ja, verkligen. Alltså, tänk på att träna i 24 timmar. Vilken jävla ynnest ändå. Eller hur? Och sen vilka sällskap. Alltså. Utav 7 andra småtoka individer. Ja, som råkar vara några av Sveriges bästa ultralöpare dessutom. Det är en ynnest. Ja, det är en ynnest. Ja, det är jättehäftigt. Nej, men det känns skitkul. Jätteroligt att ha kommit igång och börjat springa också. Ja. Nu är vi inne på typ efter en halvtimme eller någonting i loppet, så det finns ingen del kvar. Men du har gjort det innan. Ja, alltså risken är att jag går in här med lite, så att säga, lättja eller slarvat lite, för att jag känner mig väldigt trygg med uppgiften. Okej. Men det ska man inte vara, för det är 24 timmar och det kommer bli jättejobbigt. När brukar det bli jobbigt för dig rent fysiskt? Ja, du. Alltså det borde inte bli. Det borde inte bli det. Det ska inte bli det inom 12 timmar i alla fall. Nej. Så att jag misstänker att det kan börja bli lite så här riktiga så här känslor som påverkar. Kanske efter 15-16 timmar eller sånt där. Ja. Alltså man får inte ackumulera på sig helt liksom. Nej. Så skjuta på det hela tiden framför dig. Ja, för den kommer ändå. Men gör ju det, ja. Men vi tar den lite längre bort. Ja, så vi ska se då hur Johnnys löpsteg utvecklar sig under kvällen. Jag har kommit tillbaka, han har kommit ungefär 12 timmar. Och så ska vi göra en utvärdering, en liten workshop på detta. Det blir spännande. Det tar vi. Ligger du på bra? Ja. Ja. Klockan är väl lite upp jämfört med. Ja, precis. Varvet, så det du springer ju runt liksom. Kan inte riktigt gå efter klockan. Nej. Gå på känsla. Så ja, fortsätt lycka till. Ja, tack. Jag kan ha gå med cykla. Hej. Hallå. Ja, jag tänkte jag passar på att köra ett maraton när ni kör 4-5 stycken. Och så kollar jag hur alla har det och hur det går och så här. Ja, med reportage. Ja, precis. Ja. Fast det här är inte live däremot. Har du sprungit 24 timmar innan? Nej, det är första gången. Gud, vad kul! Ja. Vad har du? Har du ABC-mål eller har du? Jag har drömmål, ABC-mål, men framförallt just nu så fokuserar jag på processmål. Ja, just det. Ja. För jag tänkte att det andra kan hjälpa mig timme 23. Så är det. Resultatmål är lite läskigt nu. Ja, jo men det. Nu är du med, så hålla sig i rörelse, mål. Ja, men precis. Hålla energi i planen. Ja, precis. Ja, men så nu håller jag på att jobba in lite mentala grejer. Så här, ja men där kör jag mantra, där kör jag det. Kommer det säkert komma på gjort i loppet, men jag kanske inte gör det, men. Ja, just det. Då kan jag liksom ändå träna in något som jag kan återgå till. Nej, det blir upp sen. Just det. Mm. Ja, kul att se. Då hoppas jag att vi får en första halva eller så kontrollerad. Ja. Och sen att du får använda alla dina strategier när det behövs. Ja. Jag har fått upp farten. Den ligger på 145 i puls. Och 4.20 fart. Så tänkte jag skulle försöka få ett snitt på 5 minuter per kilometer. Och en mara på 3.30. Ja, då har vi en fin lördag. En väldigt meriterad, duktig löpare. Tack. Martin Scharp. Känns det bra? Det känns utmärkt. Ja, det är bra. Ja, det är inte bra att äta nu. Nej, men det är vackert att se dig springa. Du springer väldigt, väldigt fint. Tack. Så att jag ska bara. Jag vill inte hetsa eller dra upp fart eller någonting. Jag springer runt här då. Ja. Lever en liten clown. Ja. Det ser väl lika vackert ut timme 23. Jag kommer tillbaka 10 ikväll. Ja. Och så kan jag ge dig lite feedback på hur du springer då. Ja, det är ju snällt. Ja.
Nej, det är jättebra. Lycka till. Tack. Åh! Problem omsprungen av Mr. Elof. Hej! Ja. Hur går det? Ja, men det går bra. Det rullar på i 427. Det är jättebra. Det är som plan. Då har du marginal. Nej, inte kom. Här är 20 meter. Ja. Det här blir 25 kilometer. Just det. Ja, men det är jättebra. Ja. Då har vi definitivt koll på det. Ja, det börjar. Det blir maratonpassering på 307. Är det så? Jag tror det. Ja, men det är bra. Ja, det är läckert. Ja. Ska vi bara springa? Tre maror. Ja, precis. Kom igen nu, Johan! Det är bra. Känns det okej? Okay? Ja, men det känns bra. Ja, skönt. Du sköter dig? Ja, men jag sköter mig. Vi ska se här nu hur det ligger till här nu. Okej, okay, allihopa. Johan ligger på så mycket som första plats igen på 50 kilometer. Alltså, det var enda gång så ligger du först. Nej, måste... nej. Nej, nej. Är det något, det är något fel på den? Aj, vad klockren du är. Man, grymt jobbat. Ja, tack. Vi ses klockan halv tio då. Ja, men gött. Ja, halv tio, vad är klockan nu? Nu är klockan tre, så att vi ses om 7 timmar. Ja, men gött. Tack. Ta hand om dig. Ja, men tack, tack så bit mycket. Bit ihop och ta hand om promenaden nu. Bit ihop, vadå? Ja, om en stund. Bit upp skinkan då. Ut fram med höften. En väldigt kul grej. Idag så blev det godkänt att 24 timmars är... Vad sa vi? Det får SM-status. Det får SM-status. Liksom Ultra Trail. Det är ju skithäftigt. Det är ju skithäftigt. Ja. Och dessutom så dagen till ära så får vi ju ett inofficiellt svenskt rekord av Elof Olsson på 100 miles. Det är ju... Ja, om allting håller i sig här nu. Nu ska vi kolla. Hur mår Johan? Ja, mår bra. Ja, då så. Spring då. Underbart. Där har vi Johan. Han gör sin debut på detta. Han är en riktigt envis långknatare på men bland annat 100 miles. Men det brukar ofta vara i stökig terräng, så det är första gången han ger sig på platta varvbanor. Men det kommer nog gå alldeles utmärkt. Nu kommer Elof igen. Nu ska vi se till och se hur han mår. Vad vill man än? Den kung. Vad fint att se dig. Alltså, bra klipp i steget fortfarande. Ja, alltså det är fantastiskt. Han springer i shorts givetvis. Det är 5 grader ute. Det har slutat regna. Jag vet inte. Vi ska ta ett varv sen. Och bara se hur blött det är på banan. Jag sprang ju väldigt en stund sen. 46 kilometer tror jag. Där, nu kommer också Magnus Rabbe. Eller Rabe. Tjena Mange! Hur mår du? Ja, det ska vara så där nu. Han har fortfarande ett jättefint klipp i steget. Vi ska se här, om vi går in här till den goda skärmen. Det kommer nog flickra en hel del om jag gör så här. Ja, det kommer det göra. Men vi har 118. Ja, och det är bra. 5.27 fart i snitt för Magnus. Elof 4.35. Ja, det är fortfarande fantastiska tider på jättemånga än så länge. Eller det är ju en stor, ett par stycken utav den svenska eliten som är här och springer idag. Och det är bara en liten träningstävling. Så otroligt roligt. Otroligt roligt. Och vi ska kolla här lite igen. Här har vi Elofs grejer. Han har tömt en hel del flaskor. De som står glas på, det vet ni, liksom det var ju fläder. Och de som inte hade någonting, det var apelsin. Så han har tömt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 flaskor. Och lämnat lite igen i botten. Och så han tar en gel och en... Hur var det nu? Om vartannat egentligen. Gel, bar, sportdryck. Och så har han räknat ut. Han vill få just ungefär 90 gram i timmen. Kvar har han 2 flaskor. Han sa till mig. Se till att ha lite krut i kroppen sen Simon. För att vid 12 timmar så ska de göra en markering i marken. För hur långt Elof har kommit. För det kan bli... Om det var ett inofficiellt svenskt... Jag kommer inte ihåg, men inofficiellt svenskt rekord på 12 timmar. Nu är det cirkus. Vad är det kvar? En timme? 19 kilometer. 19 kilometer. Fan, det är rätt bra tempo ändå. Hur känns kroppen nu? Rätt hård eller? Ja. Det borde göra rätt ont. Det är inte för... vad gör mest ont? Det är inte så ont, men det är bara... Ja. Det är grymt, mannen. Så håll ihop det så blir det bra oavsett.
Ja. Eller det blir bra nu. Jag måste kollapsa. Precis. Och det gör du inte, du har ju kontroll på det. Det går inte fort, men. Ha? Det går inte fort. Ja, men det är ju fortfarande 4.50, vad är det typ nu? Jag kollar på varvtiderna, senast var 4.49. Varv för varv bara. Ja, precis. Nej, fan, du har ju hamrat på. Kom, det tar slut. Ja, ja, men. Jag får bära lite bilen sen. Ja, fan vad skönt att sova. Ja, ah, sover du bra första natten? Ja, det är bra. Okej, va? Jag vill bara få en dusch innan. Ja. Den kan bli svår. Ja, den kan vara tuff. Jag får duscha av mig. Säg ingenting. Ah, ja, nu är det på film just nu tyvärr. Aj. Jag vet inte om man klipper, men jag får försöka. Så. Vid 12 timmars passering så kommer jag springa med dig. Yeah. För att markera ut vart du kom. Han kändes. Han har det definitivt under kontroll. Det är ingen konst, ingen snack. Han kan inte kollapsa liksom, eller tappa mycket mer. Men han vill inte springa med, så kan jag lov att säga. Han bara, nu får du gärna klart liksom. Men han kommer lösa det. Kul är liksom slut nu. Det är klart. Ja. Nu är det inte lika. Han visste, han sa ju till mig liksom, 13 mil kommer nog gå ganska bra. Sista tre kommer nog vara ganska jobbiga. Ja. Men han har gjort det innan liksom. Elof, han ligger just nu och snittar, vi ska visa här, han är längst upp, han snittar 5-0, alltså 5-5 fart och har ett snitt på 4-37. Jonas Buds rekord som sattes på Tech 2010 är på 12-32-04, en snittfart på 4-40. Den farten som Elof har just nu resulterar i 12-27 där i krokarna. Så han är cirka 5 minuter före Bud just nu. Och jag tror att vi har precis uppdaterat honom. Han kommer nog liksom att ro i lande. Men han får inte tappa liksom. Han får inte tappa. Han ser stabil ut, men ja, det ska fortfarande göras liksom. Sista timmen här nu kan han hålla 5 fart och då är det fortfarande lugnt. Jag tror han är ganska glad att han slipper att öka i alla fall. Han kommer att sätta ett inofficiellt svenskt rekord. Tiden kommer att vara så mycket som. Vi ska se. 12, 20 någonting. Här kommer han! Kungen är! Oj, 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 oj! Hej! Grattis, vännen! Grattis! Bra jobbat! Och om du har fått, hur mycket vill du ha för att springa 12 timmar till? Eller 11,5? 5 miljoner. Ja, vad dyr då, alltså. Nej, fantastiskt, bra jobbat. Åh, vad skönt. Åh, fy fan vad skönt att vara klar. Alltså, sista 56 kilometerna var inte kul. Sista 56 kilometerna. Det var ju kämpa. Ja, jag kan tänka det, mannen. Nej, grymt, mannen. Grymt. Oj, där, där. Vissa säger att de ska komma och bara slå svensk rekord. Elof Olsson åker ner från Gävle och bara gör det. Trodde du att det skulle vara, alltså, när du är 56 kvar, då har du kommit 10 mil och 4 kilometer. När du pushade 100 kilometer i USA, hur mycket tröttare var du vid passering 100 kilometer då versus 100 kilometer nu? Tror du att det skulle vara enklare nu vid 100 kilometer i passeringen? Svår fråga, tycker jag. Ja. Nej, minns inte. Nej. Vill du ha lite kläder, mannen? Vill du ha kläder? Annars kommer jag bara frysa ganska fort. Ja, jag hämtar. Om jag går in kanske. Ja. Alltså, man vet ju liksom, så här kan det bli. Då vet man liksom, ja men. Hej Johan! Hej! Men nu är frågan så här. Där har vi en kille som har avslutat 12 timmar. Du skulle inte vilja fortsätta nu, eller hur? Nej. Nej, nej, nej. Men du håller ju egentligen på en stund till. Ja, faktiskt. Ja. När man tänker lite så på det. Ja, och du har gjort 100 miles, gjort massa dumheter. Hur skiljer sig det här från dina andra dumheter? Jag vet inte. Kroppen är bara slut. Det är bara helt bort. Alltså, jag kom inte en meter. Jag kom inte runt en kilometer. Jag måste in och lägga mig. Jag tycker det är så underbart. Jag är så glad. Alltså, jag är också glad någonstans. Ja, det är bra. Mest att du är glad. Ja, men det här är det vackra, eller hur? Ja, det här är det vackra. Ja, för du har ont på mig, men du är inte
trasig, nej, vi är inte skadad. Så det här är liksom på något sätt det som man ändå söker. Ja, är det? Ja, så det suger, men det är ju det och det är liksom. Så pausa, starta om och ut. Snyggt. Vi stänger det här nu. Skitbra jobbat, Elof. Bilen är backad. Mår du, du ser riktigt, du är nästan skela just nu. Nu är du snygg alltså. Härligt. Där kan vi ta en print screen. Det kan vi göra. Så, ja men en bra dag. Väldigt bra dag. Det är jävligt jobbigt, men vi säger väl att det var bra. Det är kul! Ja, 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 ja!